Nu på morgonen så släppte vi vår rapport för det första kvartalet. Det är ett kvartal som i hög grad präglas av att vi nu tar steg för att kunna uppnå våra mål fram till 2027. Och att vi har det fortsatt väldigt tungt i verksamheten i Storbritannien. Jag tänker börja med att ge en kort bild om vår verksamhet och hur marknaden ser ut. Railcar-koncernen bedrivs i huvudsak i 3 olika verksamhetsområden. Vi har entreprenad där vi utför spårunderhåll med egenutvecklade maskiner samt avvattningsåtgärder. Transportverksamheten där utför vi gods- och entreprenad och specialtransporter med egna lok och förare. Och inom teknik så sker utveckling och transformation av både lok och maskiner samt service och underhåll. Vad gäller vår marknad så är marknaden på järnvägen väldigt intressant. Underhållsskulden på svensk järnväg är väldigt stor och behovet av en väl fungerande och hållbar järnvägsinfrastruktur är avgörande för svensk industris konkurrenskraft. Transporterna på järnvägen förutspås samtidigt att öka med 50% fram till 2040. Det innebär att underhållet behöver effektiviseras för att minimera påverkan på trafiken på järnvägen. Medlemskapet i NATO ställer dessutom ökade krav på järnvägens robusthet och tillförlitlighet. Att järnvägen är i fokus har därför enkla och naturliga förklaringar. Under kvartalet så har vi tilldelats ett kontrakt av Trafikverket för snöröjning. Det här kontraktet gäller för 4 år med option på ytterligare 1 + 1 år. Värdet uppgår årligen till 59 miljoner. Vilket innebär ett totalt ordervärde på 355 miljoner för kontraktet samtliga år, inklusive optionsåren. Och vi är givetvis glada av att tilldelas detta viktiga kontrakt. Inte bara för att det bidrar till en ekonomisk stabilitet för Railcar utan också för det viktiga uppdrag vi har att göra järnvägen mer tillgänglig även vid utmanande väderförhållanden. Vi har även under kvartalet fått en order från Norska Baneservice på en ny underhållsmaskin, en så kallad Railback, till ett värde av 30 miljoner. Den dieseldrivna maskinen kommer att byggas i verkstaden i Skelleftehamn under 2025 och i början av 2026. Underhållsbehovet på järnvägen är stort även i Norge och vi är givetvis stolta att Baneservice väljer att investera i en maskin från just oss. Tittar vi på första kvartalet så kan vi konstatera att nettoomsättningen minskade med 4,9% till 123 miljoner att jämföra med drygt 129 miljoner året innan. Och rörelseresultatet uppgick till 4,4 att jämföra med 15 första kvartalet i fjol. Det första kvartalet påverkas i huvudsak av den planerade utökningen av organisationen för framtida uppdrag samt att verksamheten i Storbritannien har fortsatta problem med låga volymer. Det innebär sammantaget att rörelsemarginalen är lägre än vad vi normalt sett har. Men som tidigare kommunicerat är den här utökningen och anpassningen av organisationen ett nödvändigt steg för oss och våra möjligheter till fortsatt tillväxt. Vi räknar med att marginalen gradvis förbättras framåt och ser goda möjligheter att uppnå våra finansiella mål till 2027. Som sagt, vår målsättning är att nå 1 miljard i omsättning med rörelsemarginal på 13% och den ligger alltjämt fast. Som vi tidigare kommunicerat tar vi nu de här nödvändiga stegen för att kunna uppnå de här målen. Och i praktiken innebär det att vi bygger organisation och tar kostnader för framtida uppdrag. Ett exempel är beredskapsuppdragen, men vi ser även en stor potential även i våra andra verksamheter. Tittar vi sen på våra segment så har vi från och med början här på 25 gjort en förändring i segmentsrapporteringen. Entreprenad Sverige och Entreprenad Utland kommer att rapporteras tillsammans inom segment entreprenad. Transport Skandinavien kommer att rapporteras i segment transport. Och lokverkstaden i Långsele som tidigare har rapporterat i transportsegmentet kommer från och med 25 att rapporteras inom segment teknik. Det vi tidigare benämnde som maskin och teknik. Och för att börja med entreprenad så har nettomsättningen under det första kvartalet uppgått till 42,5 miljoner vilket motsvarar en minskning med 16,7% jämfört med motsvarande period föregående år. Resultatet minskade jämfört med föregående år. Det är också uppgick till minus 5 miljoner att jämföra med plus 3 miljoner året innan. Omsättningsminskningen under det första kvartalet beror till stor del på minskade volymer entreprenaduppdrag i Storbritannien. Den låga volymen innebär även att vi har en överkapacitet av resurser inom segmentet som tynger resultatet.
Verksamheten i Storbritannien den går fortsatt tungt och vi är nu i ett läge där vi ser över alternativa möjligheter för maskinerna för att kunna öka nyttjandegraden, antingen i Storbritannien eller på andra marknader. I Sverige däremot har beläggningen varit god, men typen av uppdrag gör att både omsättningen och marginalen minskat något. Volymen arbeten i lining-verksamheten har varit något högre än föregående år. Går vi då över på transportsegmentet så har nettoomsättningen ökat med 11,5% under första kvartalet jämfört med föregående år och uppgick till 77,5 miljoner. Rörelseresultatet var något lägre än föregående års kvartal och uppgick till 9 miljoner drygt, att jämföra med drygt 10 miljoner året innan. Omsättningsökningen det beror på de beredskapsuppdrag som påbörjades vid årsskiftet samt en ökad volym transportuppdrag. Rörelseresultatet det tyngs fortfarande av ökade kostnader till följd av att verksamheten nu anpassas för ytterligare nya uppdrag och för att möjliggöra fortsatt tillväxt de kommande åren. Avslutningsvis inom teknik så har nettoomsättningen minskat under det första kvartalet jämfört med föregående år och uppgick till 29 miljoner. Rörelseresultatet var också något lägre än föregående år och uppgick till minus 1 miljon. Och den lägre omsättningen förklaras i huvudsak av att koncernintern uthyrning av lok och maskiner har minskat. Tittar vi då framåt så kan vi konstatera att vårt ökade fokus på extern försäljning av maskiner har som sagt gett resultat, och Norska Baneservice i mitten av februari tecknade en order på en ny railback till ett värde av 30 miljoner. Och vi har ett fortsatt fokus just på maskinförsäljning. Dels att kunna sälja våra egenutvecklade vakuummaskiner, men även det värde som vi byggt upp i form av erfarenheter och kompetens kopplat till batteriteknik generellt. Railcare, vi tar nu sikte, som jag var inne på att uppnå våra uppsatta mål för 2027. Vilket innebär att den planerade utökningen av organisationen för framtida uppdrag pågår för fullt. Det gäller inte bara inom transportsegmentet utan även inom entreprenad- och tekniksegmentet där vi ser en ökad efterfrågan. Eftersom organisationen byggs för att möjliggöra den här tillväxten så innebär det att marginalen är lägre än normalt, men vi räknar med att den gradvis kommer att förbättras framåt. Och trots oro i omvärlden så ser vi ingen nämnvärd negativ effekt på Railcare idag. Utan säkerhetsläget har snarare inneburit ökat fokus på vikten av en robust och tillförlitlig järnväg. Satsningarna på järnvägen ökar och vi är väl positionerade för att ta tillvara på dessa nya affärsmöjligheter under de kommande åren. Och med detta så vill jag tacka för intresset för denna presentation. Och vill ni läsa rapporten i sin helhet så finns den att hämta på vår hemsida railcare.se. Tack så mycket!